Då ska jag se om jag kan beräkna det här. Då tar jag och bara skriver in det här. Jag skriver parentes. Och så skriver jag sju. E upphöjt till. Skriver i Skriver pi delat med fyra. Sådär. Sen så trycker jag pil höger för att komma ner från den där. Skriver slut parentes. Upphöjt till 12, sådär. Trycker Execute där så får jag det här då i eh, polärform. Som jag kan då använda för att skriva på det här sättet. Så jag får lika med. Och det här talet blir ju väldigt stort. Jag får det här som 1,384. Eh, Gånger 10 upphöjt till 10. E upphöjt till I pi. Sådär. Och det här då. Om jag har ett argument som är pi. Så betyder ju det här att det här talet. Det har jag ju faktiskt. Som ett reellt tal. Eftersom E upphöjt till I v är detsamma som cos v plus i sin v Och cosinus pi, det är ju minus 1 och sinus pi, det är 0. Så det här är ju ett reellt tal. Så skulle jag vilja skriva det inte på den här formen som jag ombedd att svara i. Utan jag vill skriva det på, som ett reellt tal. Då får jag ju då ta och skriva om det och då kan vi trycka på Options. Och så kan vi trycka på Komplex F3. Och så trycker jag på F6 här. Och så skriver jag om det på A plus B i form. För då får jag mitt reella tal där. Och imaginärdelen blir ju noll. Så då får jag det där talet. Så det här är ungefär. Minus 1, 3, 8, 4, 1, 2 åtta sju två och så ska vi se hur många steg jag förflyttar mig nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och det var upp till 10. Till så då ska jag ha två stycken nollor där. Så det här talet är ungefär detsamma som det där då. Men eftersom i den här uppgiften så står det att jag ska ta och beräkna det här. Så kan jag ju antingen svara så eller svara som ett närmevärde på det där sättet.